Jag ska testa en annan paint. Men jag ska ta den där, tar vi. Jag fick en ny. Jag provade den. Min är här borta. Vilken? Ah! Oh! Men vilken var det? Det var något gul, något orange, vet jag. Va? Var det inte 3D-pint man fick nytt jobb? Men det kommer. Nej, jag kan inte gå in i min! Nej, vad fan är det där för någon? Ja, ah, det är den där expansion. Varför kan jag inte gå in i den? Var det du som gjorde det? Ja, vad fan hände? Jag måste vänta 12 sekunder när jag kan. Och den är...